Så mycket folk här idag. Tusentals människor som demonstrerar för Palestina här i Milano. Fredag 8 mars 2024. Trummar på här utanför den här katedralen. Det är mitt i centrum i Milano. Centrum som har en demonstration här då. Ser vi? Det är olika flaggor här. Här har vi någon banderoll här också. Här har det på. Ja, det finns flera videor på det här reportaget då.